Hej, mitt namn är Heidi och jag jobbar som makeupartist och hårstylist. Idag så ska vi göra en look som är höstinspirerad. Den kommer vara lite sotig, brun, fokusera på fräsch och härlig bas som håller sig gott och väl under höst och vinter. Vi kör igång! Det viktigaste när man lägger en bas och smink nu under hösten och framförallt vintern, när det är lite torrare, är ju att man preppar huden. Se till att exfoliera, fukta huden ordentligt och sen så det sista steget när ni är klar med hudvården är ju att ta primer. Jag kommer använda The Perfect Prime. Jag tycker den verkligen jämnar ut huden och gör det mycket lättare att få en jämn bas. Så jag lägger den, man behöver inte så mycket. Jag sprider först ut den över hela ansiktet och sen verkligen jobbar in den. In i huden. Jag brukar faktiskt även lägga den lite under ögonen så att det inte creasar sig. Smörj in, vi går även ner på nacken, bara överallt där vi vill lägga vår foundation så det smälter över. Jag tycker om att börja med min bas för då kan jag sen liksom addera och se min helhet mer. Men tycker man att det är lite svårt med ögonskugga så är det bättre att gå in med ögonskuggan först. För är det någonting som ramlar ner då är det lätt att bara ta bort det med en wipe eller lite micellärvatten för att sen då få en hel och fräsch bas så att den inte blir lite sotig under och lite grå. Jag kommer börja med att lägga The Extra Hydration över hela ansiktet. Och det är för att verkligen få den här återfuktade looken genom sminket sen. Sen kommer jag gå vidare med en foundation. Då väljer jag It's Iconic Foundation i färgen 3N. Till hösten har man kanske tappat lite färg så dubbelkolla verkligen vilken ni har och kanske investera en till som ni sen kan blanda i den här övergångsfasen till mer än den ni redan har. Jag jobbar in den med The Perfect Blender för att sen då applicera den över hela ansiktet. Och jag börjar med att lägga en tunn bas. För att sen öka på lite grann. Så, och genom att badda så här så får man en väldigt fin, det blir lite photoshoppad look för att det blir inga penseldrag, det blir inga hårda kanter utan allting verkligen jobbas in fint in i huden. Sen kommer jag gå vidare med concealer och då har jag valt färgen 3V och det är egentligen samma som foundation men concealern är lite ljusare. Man kan gott och väl använda den så har man exakt samma underton. Så lägger jag den här inne där jag vill täcka lite mörka ringar. Men även ljusa upp lite grann. Jag tycker om att dra den lite under kindbenen för att få ett litet lyft, lite markant. Även här. Över läppen. Och då drar jag från mungiporna uppåt för att få ett riktigt lyft här. För att sen fixera concealern så kommer jag använda That Extra Hour. Och då sprutar jag den på min svamp. Det här kommer också göra att vi behöver mindre puder. Och kan hålla kvar den här återfuktade looken. Så. Och med det jag har kvar på min blender så kommer jag ta det på ögonlocken för att få en lite jämnare ton. Där kommer det lätt bli lite röd eller lite blå. Så där jämnar vi ut men bara väldigt tunt. Concealern fixerar sig själv lite grann så den här funkar även som en primer. Och eftersom att man börjar bli lite torrare nu på hösten som sagt så kan det vara bra att avvakta med puder. Se lite hur foundationen fixerar sig själv. För att sen när man fortfarande tycker att man är lite blank kan man gå in med puder. Men jag kommer gå på direkt nu med bronzer. Och det funkar jättebra med den här formulan för den är så silkig. Så det funkar absolut att lägga en direkt på kräm. Man kan vara lite försiktig med mängden produkt. Men den brukar vara väldigt snäll att lägga på. Men jag väljer färgen Monaco. Och jag väljer borsten F09 för den är lite fluffigare men fortfarande liten. Så vi kan välja vart det ligger men det blir väldigt mjukt på en gång. Tätare borste med kompakt resultat. Så det här blir väldigt mjukt och fint. Och Monaco är ju en kall färg så den går gott och väl att bara lägga som contour eller även som bronzer. Jag vill ha kvar lite av min sommarfärg än så jag lägger den som bronzer i pannan, på kinderna lite längre fram, på näsryggen, lite under. Så att jag verkligen kan ha kvar den här lite sommarkyssta looken. Som blush kommer jag använda Peach Sorbet för den här looken kommer vi göra väldigt höstig så det kommer vara lite terrakottafärger, aprikosfärger. Så vi håller även det i rouget. Så vill jag lägga den ganska högt upp men så att den bara blandas in i min brons. Som highlighter kommer jag använda färgen Sydney. Den tar jag med borste F07 som är en fjäderborste och bara drar den över kindben, över näsrygg, lite i pannan. I höst så lever också kvar att vi vill ha kvar lite dewy återfuktad
känsla. Men det som är svårare med det är att man vill ju verkligen att det ska hålla. Så vi får verkligen jobba in produkten. Mina bryn vill jag ha ganska naturliga i sin form den är, men jag vill ha en djupare ton på dem. Så jag kommer gå in på Cold Medium Brown och dra några streck igenom. Då går jag från mitten och jobbar ut. Vill man ha lite mer tillrättaläggda bryn så kan man kamma dem lite neråt. Men jag tycker om det här lite fluffiga, så jag behåller dem så. Och sen bara går jag in med den lilla borsten och kammar bort resterande produkt och mjukar till det lite grann. För att fixera det så kommer jag gå in med brow gel i färgen brown. Nu när vi ska lägga ögonskugga så är det fint att grunda med sin bronzer. För det blir en väldigt fin harmoni i huden om man får in det lite på ögonen också. Så jag går in igen med Monaco. Som jag tar borste E10 till. Och så lägger jag den precis i globen. Och här är verkligen tricket att försöka kolla rakt fram medan man gör det. Så att man ser vart globen är och ser ungefär vart det kommer. För att man vill, om globlinjen går här, så vill vi just att här ovanför ska det börja sudda ut sig. Jag går även lite ut för att ge mig själv lite mall till hur långt ut jag vill att en ögonskugga ska gå. Jag tar den även lite på sidan. Och som ni ser så blir det bara en svag ton av brunt. Men det blir en jättefin helhet sen. Och de här skuggorna är faktiskt väldigt pigmenterade så att det räcker sen med att bara ha concealern som primer. Ska man ut i riktigt hårt väder då kan det vara bra att lägga på lite extra än vad jag gjorde. Men annars så kommer man en lång väg med bara lite grann. Jag har valt ögonskuggspaletten Bibs och jag kommer gå in med färgen Stockholm. Och samma borste E17 och gå exakt samma väg vi gick förra gången. Den här färgen är ju lite mörkare brun så då ger vi det lite mer djup. Men precis där vi la våran bronzer. Jag går in med färgen Milan som är en varmbrun, nästan lite rostigt brun färg som är perfekt nu. Det är lite höstigare ute. Jag använder pensel 02. Då tar jag den och lägger den i utsidan av ögat. Då liksom baddar jag på den. Och så går jag upp och så bara drar jag den lätt i globlinjen där vi la innan. Jag går inte lika högt upp med den som vi gjorde med de andra skuggorna, utan jag låter den markera globlinjen lite mer. Och så går jag ut, drar upp den hit lite grann och håller mig till linjen från utsidan av ögat upp till brynets slut för att få mer ett lyft. När vi har gjort det så går vi in med färgen Paris. Den är ytterligare lite mörkare så den kommer just ännu mer djup. Och se alltid till att skaka av lite av skuggan så det inte ramlar ner. Gå även in med den lite längs framsidan så det blir lite sotat här. Och så upp lite grann, men inte lika långt som vi gjorde den andra. Och nu kommer jag vilja lägga en guldig färg mitt på locket. Och det här kan man inte göra med vilken liten skimrig färg man vill. Men jag kommer ta där Extra Hour, spraya den på min borste. Så, och det är borste E8. När jag gör det då kan jag sen ta i den i lite skugga och få mer intensitet i ögonskugga. Jag väljer färgen New York. Den är bronsig, härlig, höstig. Ha den på en ganska kompakt borste för den här vet jag ju verkligen vart jag vill att den ska vara. Ta den färgen, skakar av och sen bara badda på här i mitten. Men vi fokuserar mitt på locket. Jag kommer även vilja lägga highlighter mitt inuti här i ögonen och då gör jag samma grej. Jag tar den Extra Hour, en mindre pensel, blir på. Och jag kommer faktiskt gå in med samma highlighter vi hade i ansiktet för att få en helhet. Tar färgen Sydney, tar upp lite, skakar av och lägger det precis här inne. Vill man ha lite extra luft kan man lägga det där och över lite här. Men jag tycker nog om att det får vara lite sotigt på ögonen idag och bara ha det längst där inne. Det som är nu är också att det börjar bli lite mer regnigt och fuktigt i luften och till och med lite snöigt senare in på. Och då kan det vara väldigt smart att gå in med en vattenfast mascara som håller hela dagen. För att det är inget kul när det blir helt svart under ögat. Så vi kör på med waterproof mascara. Jag är längst inne i framtroten.
drar upp. Jag kommer inte lägga någon eyeliner idag, utan därför går jag ännu hårdare in med mascaran så vi fejkar en liten eyeliner längst inne så våra fransar ser väldigt täta ut. Eftersom att vi inte har gått in med något puder utan allting är väldigt krämigt på huden nu så kan vi gå in med lite concealer igen. Och då vill jag lägga den bara precis här under, där, för att verkligen definiera ögonskuggan. Gå in med samma The Perfect Blender. Och då valde jag 2V. Men lite ljusare än den vi använde innan. Läppenna, Mojave. Den är ju lite brunrostig också väldigt fin höstfärg. Det är fortfarande väldigt snyggt att overlina läpparna och lägga lite utanför. Så jag gör det även här. Jag börjar lite underifrån. Jag kanten. Och sen går jag över. Och här får man ju lite gå loss hur stora läppar man känner att man vill göra. Men jag håller mig ganska nära utan var precis utanför. Men nu bara för att mjuka upp det lite. Kan jag ta till finger och bara dra lite. För att sen toppa det så kommer jag lägga beige gloss. Glansiga läppar är fortfarande väldigt trendigt. Men för att det ska hålla bättre så lägger vi fokuserar på insidan av läppen och låter det här matta torra ligga utanför så att det blockar, att det glider ut. För då håller det sig tyvärr mycket sämre. Så, och nu är vi egentligen klar med allt smink. Nu ska vi bara ta lite setting spray. Nu kan man också känna på huden och känna är det lite glansigt, lite väl krämigt, då kan man sätta på lite puder. Men jag tycker faktiskt inte att det behövs. Jag känner att den har fixerat sig själv. Så jag kommer avsluta med att ta That Extra Hour. Det fungerar som ett lås för hela sminken. Det håller sig verkligen på plats. Så ta det över hela ansiktet. Även här under där ni har lagt foundation. Låter det torka innan ni gör några större grimaser. Och sen är ni redo för en höstdag. Hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte bort att subscriba på kanalen och lämna jättegärna en liten kommentar här nere. Tack! Let it, bang, bang.